Och där kommer den fram och han skjuter i mål. Snyggt! Och nu får han den i huvudet. Och så åker den bara runt. Vad är det som gör att den bara åker liksom? För vi har gjort den så tolv. Så det blir så. Vi visar på koden. Vad är det som gör att... Nu stannar alltså... den. Vi tar ner det här och så ser vi. Vad är det som gör att bollen bara åker upp och ner och upp och ner och upp och ner? För att vi alltså tog 12. Nu är du på katten. Ska du ta på... Ska du ta på bollen? Vad är det som gör att den bara åker och åker och åker? Kan du berätta vad det är som gör? Vi har lagt 69. Ska du testa att sätta någon annan siffra där då? Ja, vi lägger... Vi lägger 2-2. 2-2.